Det här är TV4-nyheterna live. Nu faller domen mot den åtalade 50-åringen som misstänks ha huggit ihjäl en 46-årig släkting med sax under en fisketur i Stensjön utanför Falun i maj i år. Åklagaren yrkade på livstidsfängelse och den här 50-åringen döms till 12 års fängelse för mord. Eftersom det här skulle då vara hedersrelaterat yrkade åklagaren på livstidsfängelse. Här i studion vår reporter Lennart Holtman-Boye som följt den här historien. Först och främst, vad säger du om domen? Ja, det är ett bakslag för åklagaren då, som menar att det skulle utdömas till livstidsfängelse. Och den här domen kan väl hända att den också kommer hamna i den här debatten om vilket straff som ska utdömas för mord. Den tidigare regeringen har velat att livstidsfängelse ska vara standardstraffet så att säga, och det har nu också den nuvarande regeringen gått ut med. Men högsta domstolen har dömt annorlunda här, så att det än så länge i det svenska rättsväsendet så är inte livstidsfängelse ett så att säga, standardstraff för mord. Mm. Men här blir det då 12 års fängelse, så åklagaren har ju ändå fått till en fällande dom. Vad gör det här fallet så intressant skulle du säga? Ja, alltså det har ju enligt åklagaren och enligt målsägande och deras biträden rört sig om ett hedersrelaterat brott och att det är en hederskonflikt i den här släkten som ska vara orsaken till det hela. Den här mördade mannens döttrar hade setts på stan skaka hand med jämnåriga tonårspojkar. Och sen hade det där återberättats inom släkten och möjligen hade den här historien förändrats och sen talade man om att de hade hånglat med de här pojkarna, och det här ska ha gjort den här nu dömde släktingen rasande. Och det där ska ha pågått under ett tag och eskalerat. Och sen när det här mordet skedde så sa vittnen på plats att det handlade om de gamla grejerna. Och den mördade mannens fru sa i polisförhör att hon var övertygad om att orsaken till det här mordet var den här konflikten om döttrarna. Det finns ju ett släktband. Vi känner ju till ett välkänt hedersmord sedan tidigare på Fadime Sindal. Det finns någon form av släktrelation där? Ja, så är det. Det här är en stor släkt som bor på flera platser i Sverige. Men det finns ett släktband mellan Fadime Sindal som hedersmördades för det mest uppmärksammade av alla hedersmord för länge, länge sedan. Och både offret och den tilltalade nu i det här målet. Sen finns det ju ytterligare ett mord med hedersinslag som en annan person i släkten är dömd för. Huvudvittnet är ju då den mördade mannens fru. Hur är hennes situation skulle du säga idag? Ja, hon, åklagaren och polisen kommenterar ju inte sånt här, men det framgick ändå mellan raderna att hon levde under någon form av beskydd. Jag tror att man också sa faktiskt att hon levde på ett skyddat boende eller med en skyddad adress. Och hon hamnade ju i en väldigt utsatt situation när hon vittnade om vad motivet till mordet skulle vara. Och berätta lite grann då, vad har hon sagt och hur ställer sig den nu då fällde mannen 12 års fängelse? Hur ställer han sig till anklagelserna? Under rättegången så menade han att han hade hållit i den här saxen och att det som hänt var det som orsakade mannens död. Men han menade att det var ett handgemäng, ett form av slagsmål, att han hade gripit efter någonting och inte visste att det var en sax som han då råkade hugga i halsen. Men eftersom han nu då döms för mord så har ju rätten gått på åklagarens linje. Mm. 12 års fängelse döms alltså, eller blir alltså domen här efter det här uppmärksammade fallet med då som åklagare menar är hedersrelaterat. Den här 50-årige mannen högg ihjäl en 46-årig släkting med sax under en fisketur. 12 års fängelse fick vi precis besked om fall är domen från Falun just nu. Lennart Holtman-Boye, den här mannen, han vägrade då helt enkelt att döda en släkting. Det är egentligen kontentan. Ja, det är berättelsen från frun, och den har vi visst stöd av berättelser från andra vittnen i den här utredningen, att den här händelsen då med döttrarna, det ska ha fått den här nu dömde mannen då att kräva att han skulle agera och att han skulle göra något åt det här och att han skulle döda eller avrätta sina döttrar enligt döttrarnas mor och den här mannens fru. Och när han då vägrade det så skulle det vara en, kanske inte den enda, men åtminstone en utlösande orsak till att det här mordet sen begicks. Mm. Vad betyder det här? Nu har vi inte hunnit läsa in oss i domen i detalj eftersom den kom för bara en liten stund sen. Men slår man fast att det är hedersrelaterat? Har du förstått det? Jag vet inte. Jag bläddrar ner här i domen för att komma till tingsrättens skäl.
Men har inte hunnit. Nej, gör detsamma. Vi kan väl istället då, ta och lyssna på en genomgång av det här fallet som Lennart Holtman-Boye gjort tidigare här i TV4-nyheterna. Så här lät det då. En liten sjö 13 kilometer från Falun. Sex män är här för att fiska. Två av dem grälar högljutt, en kommer snart vara död. Och brottet, ett misstänkt hedersmord. Det vi har klargjort är att det finns tydliga inslag av hedersrelaterade omständigheter bakom fallet. Mannen dödades med en sax i halsen. Vittnen berättar om en svepande rörelse av gärningsmannen och att blodet forsade. När polisen sen frågar männen på plats om konflikten säger ett vittne: det var de gamla grejerna. Den mördade mannens fru berättar sen för polisen att deras tonårsdöttrar tidigare setts skaka hand med jämnåriga pojkar på stan. När det här sen återberättades inom släkten så sades det att de kanske hånglat med pojkarna. Den nu mordmisstänkte mannen krävde då att flickornas far skulle avrätta sina egna barn, enligt fruns vittnesmål. Det var inte acceptabelt vad hans döttrar gjort. Men pappan vägrade och detta tros vara skälet till att han nu är död. Hur är situationen och säkerheten för din klient efter att ha gjort det här vittnesmålet? Alltså det jag kan säga är att det är en väldigt tuff situation som mina klienter befinner sig i. Så att det är klart att det är en turbulent situation. När det gäller säkerhetssituationen för familjen så vill jag inte kommentera det. Rättegången startar imorgon i Falu tingsrätt. Enligt åklagaren är det ett brott med hedersmotiv där den mördade mannen lurades till platsen utan att veta vilka som skulle vara där. Den misstänkte mördaren uppger att det var ett slagsmål och att han inte visste att det var en sax han greppade för att freda sig. Reportaget i samband med rättegången, och nu får vi då beskedet från tingsrätten som blir 12 års fängelse för mord för den här 50-årige mannen. Vi har med Evin Zetin, målsägarbiträde, som medverkar i det här inslaget. Du finns med oss på telefon. Välkommen till TV4-nyheterna. Tack. Vad är först och främst din reaktion på domen? Domen har ju precis kommit, och det vi kan konstatera är att tingsrätten har dömt till straffet mord, vilket är en lättnad för familjen. När det gäller påföljden så yrkade vi på livstidsfängelse och framförallt utvisning, och där finns det omständigheter som jag kommer ta upp med familjen för att se om vi kommer att överklaga domen. Mm. Tror du i det här läget att det finns att ni kommer att överklaga? Ja, det är en bedömning som jag kommer ta tillsammans med familjen. Och självklart så det är en lättnad för dem att tingsrätten dömde till mord. Men påföljden, och framförallt att han ska dömas till utvisning, är en av yrkandena som familjen vill fortsätta med. Vet vi, ännu jag vänder mig här till Lennart Holtman-Boye, vår reporter i studion. Vet vi ändå hur rätten ställer sig till det hedersrelaterade? Ja, rätten skriver att det inte är tillräckligt starka bevis och omständigheter i målet för att säga att det var hedersrelaterat. Man väger in det som en möjlig bidragande orsak till en osämja. Men menar att det inte har funnits ett huvudsakligen hedersrelaterat motiv, och heller inte en plan att mordet skulle ske just vid det här tillfället på grund av en hedersrelaterad bakgrund. Och Evin Zetin, målsägarbiträde för huvudvittnet, vad säger du om det faktum att man inte vägt in det? Jag kommer inte ta del av domen, men det är klart att det finns tydliga omständigheter som visar på att det finns hedersrelaterat inslag. Jag har sagt det tidigare. Om inte pappan hade ställt sig på döttrarnas sida och fruns sida, där deras version, där han höll med deras version, då hade aldrig det här mordet begåtts. Det begicks efter att en diskussion, en konfrontation, ett slagsmål om döttrarnas levnadssätt tagits upp, och därefter så tilldelades då det avgörande hugget, helt enkelt. Din klient är ju huvudvittnet. Hur mår hon idag? Ja, men det är klart, både samtliga mina klienter mår väldigt dåligt. Även om tingsrätten har kommit fram till att han ska dömas för mord, så kommer mina klienter aldrig få tillbaka sin pappa. Och framförallt, de kommer under lång tid framöver behöva leva med en ständig rädsla och kommer behöva skydd under lång tid framöver. På vilket vis kan du motivera det, att de kommer behöva leva med en rädsla lång tid framöver?
familjen och framförallt mamman har vittnat om och berättat om de omständigheterna, de hedersrelaterade inslagen inom släkten och inom familjen. Och det har varken vittnen eller närstående under huvudförhandlingen velat bekräfta. Mm. Jag sticker in en fråga till Evin. Och när det nu är så att rätten här skriver att det inte är ställt bortom allt rimligt tvivel att det fanns ett hedersrelaterat motiv, betyder det att ni vet redan nu att ni kommer att överklaga? Det lutar åt att det kommer att överklagas, men vi kommer att gå igenom domen ytterligare med mina klienter för att få den rätta bedömningen om hur de känner och hur de vill gå vidare med ärendet. Man ska också komma ihåg att när det gäller hedersrelaterat så är det en väldigt svår del att kunna bevisa. Det är oftast väldigt svårt att få fram den avgörande bevisningen. Jag tycker i det här fallet så finns det tydliga motiv för att det finns hedersrelaterade inslag och att det bör vara en försvårande omständighet till ett strängare straff. Framförallt när det kommer även till utvisningen. Mm. Okej, Evin Sättin, tack så mycket för att du var med oss här i TV4-nyheterna live. Målsägarbiträde för huvudvittnet bland annat. Vi får då besked, som vi sagt, att 50-åringen döms till 12 års fängelse för mord. Och vi har med oss mannens försvarare nu, Veine Daniels, på telefon. Välkommen till TV4-nyheterna. Tack, tack så mycket. Vad är din kommentar på domen mot din klient? Jag fick ju domen helt nyligen, så jag har inte hunnit läsa och analysera det. Men jag kan ju se av domslutet då att min klient fälls till ansvar för mord. Men att påföljden blev betydligt mildare än vad åklagaren hade yrkat. Hon hade yrkat livstidsfängelse, men påföljden blev 12 år. Och även yrkandet om utvisning ogillades ju. Och så vitt jag kunnat förstå så konstaterar rätten att det ej finns något hedersrelaterat motiv då som har gjorts gällande från motparten under hela rättegången. Hur ställer sig din klient till just den aspekten, det hedersrelaterade? Ja, det har ju förnekat under hela förundersökningen. Jag menar, det finns alltså inget stöd för den uppfattningen. Att han nu döms då, att han får kortare straff än vad åklagaren yrkar på, betyder det att ni är nöjda med domen, eller hur ställer du dig till den? Nej, det är för tidigt att säga. Jag har inte hunnit gå igenom domen med honom än, utan kommer göra det här under veckan och sen får vi se var vi landar någonstans. Hur mår din klient idag? Ja, han har ju suttit frihetsberövad sedan de sista dagarna i maj, och det är väldigt lång tid, så det är en väldigt pressande situation. Va? Men i och med att domen har meddelats så lättas ju restriktionerna i vart fall, så han kan ju få kontakt med sin familj och sina barn och så att det underlättar ju förstås då. Kan du redan nu säga om du tror att ni kommer att överklaga den här domen eller om ni inte gör det? Hans inställning har ju varit under rättegången att han har inte haft uppsåt att döda den här personen. Så att en del talar för att man kanske klagar på den. Så kan det vara, ja. Vi hörde ju målsägarbiträdet Evin Sättin här, som precis som du fått domen alldeles nyligen, men där man funderar på att eller överväger att överklaga den här domen. Vad kan det innebära för din klient i form av restriktioner och sådant? Alltså restriktioner, det påverkas väl inte av ett överklagande, utan att den här domen står fast så att säga tills man bestämmer om man ska pröva den då. Ja, alltså han blir kvar i häktet till dess att domen vinner lagkraft, men restriktionerna har ingenting att göra i den delen, utan de har ju släppts. Det var ju av utredningsskäl i huvudsak som det var restriktioner. Då så, tack så mycket Veine Daniels för att du var med oss här i TV4-nyheterna och kommenterade den här domen som vi precis fått. Lennart Holtman-Boye finns här i studion. Om vi summerar domen och de slutsatser vi kan dra, 12 års fängelse för mord för den här 50-årige pappan. Ja, det är så att säga både en framgång och en motgång för åklagaren. Det blev inte livstidsfängelse. Tingsrätten delar inte åklagarens uppfattning att det här var på grund av en hedersrelaterad konflikt eller bevisligen på grund av en hedersrelaterad konflikt. Däremot så fick ju åklagaren den här mannen fälld för mord och inte vållandet annans död eller dråp eller något liknande. Men förmodligen så kommer den här domen att igen sätta ljuset på det här med hedersrelaterad brottslighet, för att det är ju så att säga inte ett eget brott i brottsbalken att det är ett hedersbrott, utan det är en omständighet och den leder inte så att säga till någon särskild dom eller särskilt straff, men det finns ju många som yrkar för det och menar att det just det är svårt att få den här hedersproblematiken att på rätt sätt lysa igenom i domar kring allvarliga våldsbrott, så att måhända så kan den här
domen vara nytt bränsle på brasan till den debatten. Mm. Gun-Britt Ström som är åklagare finns också med oss på telefon nu. Välkommen till TV4-nyheterna. Tack. Du hör hur vi resonerar lite här i studion efter domen. Vad är din kommentar? Ja, så långt kan jag väl säga. Jag är ju nöjd med att han döms för uppsåtligt brott. Det var väl i och för sig väntat eftersom han blev kvar i häkte. Och det fanns ju inget alternativt yrkande för något annat brott. Och jag är också naturligtvis nöjd med att tingsrätten bedömer det som mord och inte dråp. Påföljden, det finns ju HD-avgöranden när det gäller frågan om påföljden, det som man då säger ska vara normalfallet, och det är ju där tingsrätten har lagt sig. Och nu har man ju, det är svårt när det gäller den hedersrelaterade delen, därför att där är det väl snarare att tingsrätten inte finner det, alltså det är visat att det har varit en sån hedersrelaterad problematik som ligger bakom. Man skriver ju bland annat i domen att man uppfattar att konflikten har inte varit allvarligare än att man ändå har kunnat åka på fiskeutflykt tillsammans. Hur ser du på den aspekten att man inte, ja, att man helt enkelt inte har fått in den i domen? Ja, nej, men alltså det blir ju två delar i det. Antingen kan man ju säga att det finns en hedersproblematik, att man anser det visat, men att det inte kanske får någon betydelse när det gäller påföljden eller hur man bedömer brottet. Men här är det väl snarare så att man säger att det inte visat att det har funnits en att det visserligen har funnits en konflikt, men att den inte kanske har varit så djupgående. Så där får jag väl fundera lite grann på vidare, men som sagt, nu har vi tingsrättens dom och så långt som jag sa inledningsvis att man i vart fall har dömt för mord. Den delen är jag ju nöjd naturligtvis med tingsrättens dom. Gun-Britt Ström, du yrkade ju då, precis som du säger, på livstidsfängelse för det här mordet. Skulle du säga att det är ett bakslag för dig? Nej, det är ju ett yrkande. Jag menar ju att tingsrätten ska ju ha hela spektrat när det gäller påföljder och nu har man inte delat min uppfattning i den delen, så att jag är ju väl bekant med de domar som finns från Högsta domstolen och den lagändring som man genomförde för några år sedan, den gav ju inte den effekt som kanske lagstiftaren hade tänkt sig. Nu är man väl igång igen då och överväger att göra en lagändring där man då ska göra livstidsfängelse som att det i första hand ska dömas till livstid. Så att jag får fundera vidare på domen och om jag tycker att det finns något utrymme för mig att klaga i någon del. Jag sitter här i vår... en fråga här, ja, precis, från reporten bredvid här. Varför var det för dig viktigt att lyfta fram hedersproblematiken under din framställan? Ja, nej, det var väl det hade ju kanske fler det fanns ju fler delar i det hela, men det var ju också viktigt att lyfta fram så att man inte då skulle bedöma det som till exempel ett dråp, ett mindre allvarligt brott, att det här är några som åker på en fisketur och man dricker lite alkohol och så blir man osams om någonting där och då. Och i den aspekten så tyckte jag ju också att det var viktigt att det kom fram att det fanns någonting större, det fanns någonting som låg bakom. Nu har jag ju inte hunnit läsa så i detalj och om tingsrätten, om man överhuvudtaget lägger någon del i det hela till grund för sin bedömning, det ska jag väl inte kanske säga så mycket om nu då, utan jag får som sagt bara läsa domen ordentligt och fundera på hur jag ska göra om jag ska klaga eller. Det är väl troligt att domen kommer att bli överklagad. Ja, vi pratade både med målsägarbiträdet och mannens försvarare här som, precis som du fått domen precis nyligen, men som naturligtvis överväger att överklaga den. Hur viktig skulle du säga ändå är markeringen att han faktiskt döms för mord? Ja, det som jag sagt tidigare, det tycker jag är en viktig del. Och det, och som sagt, så långt är jag ju nöjd med tingsrättens dom. Att man ändå
anser det vara ett mord. Gun-Britt Ström, åklagare, tack så mycket för att du var med oss här i TV4-nyheterna live och kommenterade domen. Här i studion Lennart Hultman-Boye. Ja, nu har vi hört om olika parternas åsikter eller första tankar i alla fall. Domen är ganska lång. Varken vi eller de har hunnit läsa igenom den i sin helhet. Men en seger så tillvida att för åklagarsidan då, att han döms för mord. Ja, och att man menar att dödandet var avsiktligt även om tingsrätten inte så att säga, slår fast att det har varit planlagt att ske vid just det här tillfället. Men man preciserar det man kallar ett uppsåtsmotiv, så att säga, att han ändå vet vad det han gör och vad syftet med det han gör är. Sen att det inte blir livstidsfängelse är förstås en orsak för åklagaren att gå vidare, precis som de andra vill gå vidare eftersom den dömde mannen nekar till att det ska ha varit ett avsiktligt mord. Så det lär väl vara så att alla parter har ett intresse av att gå vidare och få den här saken prövad en gång till. Du var inne på det, att det här återigen kommer sätta ljuset på hedersrelaterad brottslighet. Hur ser den brottsligheten ut i Sverige? Vad vet vi egentligen om omfattningen? Hur vanligt är det idag? Om vi pratar om mord så är det ju tack och lov fortfarande väldigt ovanligt. Däremot bedömer man ju att det är tiotusentals flickor och kvinnor som lever under hedersrelaterad problematik där man är begränsad i sin vardag och i sina val, möjliga val av kärlekspartner och yrkesmöjligheter och studiemöjligheter. Så att problematiken börjar ju samhället bli mer och mer medveten om och mer kunnigt att agera kring. Men när det får den yttersta konsekvensen mord, och nu ska vi då säga att det här är ju då enligt tingsrätten inte ett hedersmord. Men så att säga, den yttersta konsekvensen av hedersproblematiken är ju hur som helst, tack och lov, ovanlig. Och nu är det då en man som ju har drabbats också av hederskultur, så som åklagaren i alla fall hävdar. Ja, och det är ju det som har varit det allra mest, det som har varit unikt med det här fallet, att det så att säga inte är en kvinna som har drabbats av ett våldsbrott för vad hon har gjort, utan att det är en man som man menade då skulle ha på grund av att han inte har velat följa hederskulturen skulle ha drabbats av det här brottet. Och igen då ska vi poängtera att tingsrätten menar att det inte var så att säga det enda eller huvudsakliga skälet till det här mordet, men det är ju den linje som åklagaren har drivit och som målsäganden har haft.